Fiskarna av Alex och Tilda. Fakta om fiske. Det finns över 20 000 olika fiskarter i världen. De flesta fiskarna lever i saltvatten. Fiskarna ser bättre på nära håll än på långt håll. Nästan alla fiskar har skelett av ben. Fakta om fiskar. De fiskarna på sig kallas det för att läka. Fisken har något på sin nöd som kallas för fjäll. När fisken börjar växa, växer fjällen också. Fisken har en fena som heter stjärtfena. Stjärtfena gör så att fisken rör sig framåt. Fisken andas med hjärnan, inte munnen. Det finns två grupper fisk. En är benfiskar och den andra bruskfiskar. Alla fiskar får de några lägga ägg. När äggen kläcks kommer ängel. Fiskarna tar syre från vattnet. Fiskarna har bra luktsinne så de kan hitta hem där de föddes. Fiskarna har också bra hörsel.